Jag kör en kunglig vinkning här, Marcus. Du också, va? Så. Hej Marcus. Hejsan. Hur är läget? Det var bra, tack. Du, politik ska vi prata om på ett sätt idag. Ja. Men mest om födelsedagsbarnet himself. Yes, books. Ja, massor med frågor har vi. Ja, det har kommit mycket frågor. Ja, vi kör väl igång direkt, va? Ja. Ja. Från Anton i Mora. Vad är det bästa och det sämsta med kungen? Bra fråga. Ja, det är en väldigt bra fråga. Ja. För det ger ju mig möjlighet att komma lite grann med kungens highs and lows under hans regenttid. Bottom up och femettor. Ja. Och en riktig femetta förstås här, lagt på en 8 på den 10-gradiga skalan. 73, kungen blir kung. Ja. Och här är det finansminister Sträng, Olof Palme, justitieminister Geijer som läser upp kungaförsäkran. Och prins Bertil skymtar i bakgrunden. Det är året när kungen blev kung, helt enkelt. Sen gick det som en dans. 76 var det dags för bröllop. Och det var ju Silvia Sommerlathe som han gifte sig med. Och jag undrar, Jesper, vet du var de träffades någonstans? Det var väl olympiaden i München, ja, va? Exakt. Ja, 1972. Ja, men ja. Helt rätt. I Västtyskland. Ja. Hon är ju från Tyskland, Silvia. Och sedan var ju storken väldigt flitig på Kungliga slottet. Det får man väl säga, va? Ja. Och här kom den första gången storken då med kronprinsessan Victoria. Men hon var ju inte kronprinsessa till att börja med. Nej. Och lite mer om det alldeles strax. Kungen har varit ute väldigt mycket i vårt avlånga land och klippt band och hållit tal. Och här är en härlig bild från Ölandsbron faktiskt 1972. Jaha. Han inviger bron över Kalmarsund. Ja, och på Öland hänger han ju mycket också med familjen. Ja, det är ju ett av hans favoritställen. Ja. Men det jag ville nämna var något som hände 1985. Då var han i Arboga. Tusental stod på torget och hyllade kungen. Och han skulle inleda sitt fina tal. Då sa han två bevingade ord. Och det blev ett litet fall här på skalan. Kommer du ihåg vad han sa? Ja, men jag låter dig säga då. Kära örebroare. Precis. Och det blev helt tyst bland publiken. Sekunderna kändes som veckor. Olof Palme satt upp och skruvade på oss. Och Silvia började viska. Och plötsligt sa kungen, förlåt, Arboga. Och alla jublade igen på torget. Det var en sån här knask man aldrig glömmer. Men han bjöd ju på sig själv, kungen. Och sedan kom den största kungaskandalen av dem alla. 1989. Kungen var på statsbesök i Nya Zeeland. Och i Sveriges Television så sände man en dokumentär om den norska säljakten. Hur de norska säljägarna slog sälungarna, kutar tror man säger. Ja. Blodiga och döda. Fullt med blod på bilderna. Jättemånga Sverige blev upprörda. Och kungen gjorde det man absolut inte får göra som kung. Han klev ut i media och sa... Om Gro Harlem Brundtland, Norges statsminister, inte ens kan ta hand om problemet med säljakten, hur ska hon då kunna ta hand om det norska folket? Mm. Och det är ju där han är inne och tenderar på något han inte egentligen ska åsikta om, det vill säga politiken. Precis, enligt Torekovskompromissen. Ja. Stort ramaskri. Folk var jätteupprörda. Ner på en etta här, men också i min bok upp på en tia. Mm. För han sa ju det som väldigt många tänkte. Ja. Fast han fick inte säga det, så gjorde han det. Så många var väldigt stolta över kungen i det här ögonblicket. Och faktum är att kungen vann. För samma år så förbjöds säljakten på de här sälkutarna i Norge. Ja. Så att han vann faktiskt den striden, kungen. Och det var ju stora internationella rubriker, till och med i USA. 02 var också en liten skandal här när han talade om det här med stekta svarvar, du vet. Mm. Kommer inte flygande rakt in i munnen. Man måste anstränga sig lite vid jultalet. Och det var många som blev upprörda och sa, vad menar han om de hemlösa och så vidare. Det var ju inte så han menade riktigt, men det blev ramaskri. 04, ja då var han ju ner i Brunei. Och där var ju också ett riktigt bottennapp. När han skulle uttala sig om det var diktatur eller inte. Och han sa att men ett öppna land än Brunei kan man väl inte tänka sig. Nej. Sultanen har ju stor fest här för att skaka hand med 20 000 personer, bjuder på födelsedagsbuffé och så vidare. Men det här är ju en absolut monarki, en diktatur. Ja. Så lite kämpe för Göran Persson här som var statsminister. Ja. Och här var en gala precis efteråt. Men kungen förklarade sig att det var inte så han hade menat riktigt. Och Persson sa att men nu bråkar vi inte mer om det här. Så sen så hände något annat 05, tsunamikatastrofen. Och kungens väldigt fina tal som hyllades i hela Sverige. Ja. Han sa några nya bevingade ord. Jag vet något om den här saken. Titta på kungens tal här. Min pappa omkom i en flygolycka när jag var mycket liten. För ett barn är en förlorad förälder alltid oersättlig. Jag vet något om den saken. Ja, det är väl den gången han verkligen har gått igenom som allra mest på något sätt och berört många. Till och med de som var mest motståndare mot kungahuset tyckte att det här var något enastående. Ja. Så att där lyckades han bra. 08 så sa han att det håller på att bli för många vargar i Sverige. Och det är en sån här känslig fråga ju. Mm. Så att det var många som var upprörda.
2010 var han tillbaks i Örebro. Och då så sa han: det här har jag väntat på i flera år. Kära örebroare. Och folkets jublade. Han bjöd ju verkligen på sig själv där. Väldigt, väldigt charmigt. Sen de sista åren har det varit väldigt tjo och tjim. Mycket kungabröllop med kungabarnen och så vidare. Och här lite bilder från igår. Så det är väl lite grann kungens liv genom åren. Ja. Bra genomgång där, Marcus. Hoppas att ni fick svar på frågorna. Vi fortsätter här med Eva Johansson från Eskilstuna. Är det sant att Carl Philip skulle bli kung från början? Ja, det är många som har frågat just det här. Det är en fråga som folk är väldigt nyfikna på. Och faktum är att så var det. Han skulle ju bli konung av Sverige, Carl Philip. Men sen kom regeringen och framförallt riksdagen och ändrade på det här. Och införde också att det kunde bli kvinnor som fick bli regenter, drottningar. Mm. Så han petades ju ner då på silverplatsen. Och idag, Jesper, då har han ju fått maka på sig helt och hållet. För nu har ju, du ser vem det är, va? Ja, visst, Estelle. Estelle kommit och sen lille Oscar också. Ja. Så det här var något som var oerhört spännande. Och nu kommer vi in på politik också, ett ännu mer intressant ämne. Det här var en stor politisk batalj i mitten av 70-talet. Det märkliga var att Socialdemokraterna och Vänsterpartiet, de ville inte ha kvinnlig tronföljd. Och de brukar ofta stå för jämställdhet annars ju. Ja. Men de borgerliga, då var ju inte, KDS fanns ju inte med på den tiden. De ville att det skulle vara kvinnlig tronföljd. Och Anders Björk, Smålandsmoderaten, gick ut och sa att men ni vill ju till och med avskaffa kungahuset. Är det inte det handlar om? Och så var det ju. Precis. Därför att på den, när det här var omröstningen var, då fanns inte kungabarnen. Och Silvia hade inte kommit än till Sverige. Så att man var osäker, hur skulle det bli? Kommer några kungabarn? Och tänk om de bara blir tjejer? Då kanske ett en Bernadotte dör ut. Och då var det dags en jättejämn omröstning. 150 mot 150. Man trodde att några republikaner som var emot kungahuset skulle byta sida. Men istället var det två stycken socialdemokrater som bytte sida. Jaha. Bland annat Eva Åsbrink bytte. Och då vann ju borgerliga sidan. Sen när Ingvar Carlsson förklarade efterhand, ja men sagt i backarna, den borgerliga sidan, de var emot alla andra jämställdhetsförslag, barnomsorgsutbyggnaden. Men det var hos den här familjen om jämställdhet. Så det var ju lite, han hade en poäng, det hade han faktiskt. Det måste man ju ändå säga, precis. Ingvar Carlsson. Spännande. Så då blev det ju hon, och, den, och sen Dalademokraten skrev ju här om Eva Åsbrink att hon var en skam för socialdemokratin. Men nu hade ju kungahuset segrat för all framtid, kändes det som. Ja, det blir lite tufft för henne i fortsättningen där. Ja, intressant. Vi har en fråga från Ödeshög, från Andreas. Hur länge har kungen varit kung? Det är en mycket bra fråga och svaret är jätteintressant. Mm. Hela 42 år, snart 43. Men han slår ju inte Thailands kung. Nej, det är svårslaget. Det är nummer ett. Ja. Och Elisabeth är i England eller United Kingdom 64 år. Men faktum är att kungen kommer på 8:e plats. Och tar man bort sådana här småkungar som sultanen Brunei och sådana Oman och sånt, då glider han upp till 5:e plats i världen. Ja. Drottning Margarete, kungens kusin, kommer på 4:e plats. Ja, hon är på plats idag också och firar kungen. Ja, hon är det, Härligt. Så att han ligger bra till. Ja. Statsminister kommer och går, men konungen består. Så sa alltid min farfar när jag var liten. Och jag förstod inte vad han menar farfar för någonting egentligen. Kommer och går, alltså är det att de går fram och tillbaka? Så jag förstod inte det. Men nu har jag listat ut det. För det här är en väldigt fantastisk bild tycker jag. Det var ju det här farfar tänkte på. Kolla här. Från Palme, Fälldin, Ullsten, Karlsson, hela gänget till Löfven. Men kungen, han håller stilen. Ja. Statsministern kommer och går, men konungen består. Det var det farfar menade. Ja, precis. Du, får man ta en selfie med kungafamiljen, undrar Erik Svensson för Lysekil. Vi vill ju att de gör det nu och skickar in under hashtaggen kungen och jag. Ja, men svaret måste nog ändå vara att jag tycker det är allt det här okynnesfotograferande. Folk som ska ta selfies överallt med massa med kändisar och till och med så fräckt som att ta med partiledarna. Du menar så som du gör i studion? Jag tycker inte det är inte alls passande att hålla på det sättet, precis, tycker jag. Jag känner bara att nej, jag förstår precis hur du menar. Ja. Helt förbjudet. Ja, precis. Och att ta med kungafamiljen ska man absolut inte göra. Nej, men jag förstår. Då är det övertramp. Jag förstår precis hur du känner. Ja, där har vi en bild med hashtaggen kungen och jag. Skicka in den till våra sociala mediekanaler. Och så lovar vi visa den. Titta här då. Ja, här är lite mingenbilder från igår. Från igår, precis. Du ser partiledare Carl Bildt kommer dit, kungens systrar och det är alla kändisar på den här konungakonserten. Han fyller 70 då, de firade redan igår kväll. Ja, och statsminister Löfven är på plats också tillsammans med fru Ulla i Tedeum som pågår just nu och förmodligen på festen här ikväll, det vet jag inte, vi får se.